Johan, det blev förlust i Skånederbyt mot Malmö FF. Hur besvikna är ni? Jag är jättebesvikna. Även med vår prestation inte så bra som vi hoppades på idag. Första halvlek är väl den är okej, okay, vi skapar lite chanser och så, men de har ju 2-0 i paus och sen i andra halvlek är vi riktigt under isen. Vad var det som var svårt idag för? Det känns som vi gör mycket tekniska misstag och låter dem komma hela tiden och ha mycket boll och då blir det jobbigt för där är de skickliga liksom, så att det skulle jag säga att vi slarvar väldigt mycket idag. Innan 1-0 så kändes det som att ni var på gång där ändå. Vilken uppfattning har du om den perioden? Jag håller med dig där. Vi hade en bra period. Det skapade lite chanser och kanske blir lite flyt kunna sätta dit det. Det kanske blir en annan match, men vi har 2-0 paus och det är ett tufft läge, men och sen är vi inte bra i andra halvlek precis som jag sa. Går ni med inför plan eller tankar där när ni ligger under med 2-0 i halvtid? Nej, det är bara får vi in ett mål så vet jag att det är matchen och det är bara två mål, så att vi kände att det är bara, vi har inget att förlora här, utan vi ska bara in och köra här och får vi ett mål så kommer vi ha publiken i ryggen och kunna jobba utifrån det. Tyvärr blir det inte så. Vad behöver ni förbättra nu framöver för att det ska kunna komma upp på vinnarspåret igen? Nej, men det är mycket. Det är mycket som måste bli bättre. Det är precis som jag sa, passningsspel många andra saker. Men det är väl det jag tycker främst att vi... tempomässigt också känns som att de är lite högre nivå än oss. Vi blev ganska trötta och då brukar det komma lite mer misstag så när man är trött. Kändes det för din egen del då? Nej, jag gör en riktigt dålig insats idag, så det är bara glömma och gå vidare.